Hello neighbor, hallå grannen. Men sluta sparka mig då, vad är det som sparkar? Oj jäklar. Vi har en kanin från Pet Simulator. Simulator. En kossa, en kossa fick en bananskalssamlare. En bananskalssamlare, också kallad papperskorg. Rakt på näsan, gjorde runt kaninen. Gjorde runt, förlåt, jag fick klappa dig, men du är så ond och dum. Pang. Jag slog sönder en liten kanin och den var ganska fin, men dum också. Nej, nu är det kört. Sprick för livet är kört! Sprick för livet är kört! Jäklar, nej, haha, Wow! Hur kommer jag förbi? Hur klarar jag förbi? Nej, släpp mig! Jäklar, det är fälla där, det är fälla. Det gör det ont i rumpan. Ompan gör så ont. Jag har så ont i ompan. Men alltså, what är det som händer när jag sparkar den här kaninen? Jag vill inte sparka kaninen, men vad ska jag göra? Jag vill minnas att det ska finnas en nyckel. En... Hoppa. Men jag vill ju hoppa, ja! Dumma kanin, varför får jag inte hoppa? Det är bara stoppa mig hela tiden. Och när du stoppar mig, då säger jag hej! Sen säger jag hej då, för jag vill inte prata med dig. Men du är så taskig! Varför är du så taskig för? Kan man inte möta en snäll kanin för någon gång skull i livet? Det har jag gjort flera gånger. Vad snackar jag om? Nej! Rädda stjärten! Yes! Vilken tur att jag hade fyrdubbelt hopp! Det var ju sanslöst galet kul och underbord! Här har vi det ju! Vi missade ju den här förra gången! Jag var allt för snabb! Allt för minat! Supersnabb! Där vill jag inte röra ner. Nej. Jag skulle ju gå till garuschet! Garuschet var ju här borta! Hej hajen, hur mår du? Är det bra? Jag tror inte det är bra. Polen är alldeles för liten. Men vart var det där garaget då? Det var ju här någonstans. Här! Eller? Nej, det var ju på andra sidan. Andra sidan, är ni klara? Nej, aldrig! Vi blir någonsin klara! Jag klarar mig kaninen. Kaninen, den är för clean. Den är för himla för stängt dörren så jag kommer åt här. Öppna! Yes! Men alltså nej! Vad har vi där? Där har vi ju nyckeln till dockhuset. Och dockhuset kommer vi åt här borta. Inte fru borta, bara här borta. Japp, hoppa och glädje. Jag är så glad för kaninen ska få en bra dag idag kanske. Om jag är snäll. Bang. Jag pangade upp den. Yes. Öppna dörrar. Sådär. Den där är vad vi behöver. Kaninen, vart är du någonstans? Hallå, vart är du? Kaninen, den är borta, men det gör mig ingenting. Om den inte stör mig, då blir jag glad. Yes, jag vill bli ostörd av en kanin. Nu är det kört. Men vad var det jag precis sa? Om jag blir ostörd så är jag glad. Jag är inte glad. Jag är bara blå. Där, yes. Och vi skulle hit upp. Där, yes, pankat. Ching! Nu ska vi upp på taket och stänga hela haket! Schabraket, det ska bli så pluppity pleep! Vad betyder det? Vem bryr sig? Ingen aning. Nu! Tjena Jesu! Kaninerna fisit! Det sticker hela väggen upp, men det är lugnt. Här ska det finnas en nyckel. Yes, där är den. Och sen vet ni, yes, där! Här ska det finnas en kufot. En kossas fot ska ligga här nere. Där ligger den. Kossas fot. Sotan var bra. Sotan var bra. Den där behöver vi icke. Bort med den. Picke. Picke, tack. Släpp ut mig. Släpp ut mig! Så ja. Bra. Men alltså. Om jag säger till dig, Mr. Dörr, att släppa ut mig. Varför stänger du då dig själv? Herregud, alltså. Att dörrar inte kan lyssna på vad man säger till dem. Det är verkligen oförskämt. Vad ska jag nu då? Alltså, jag har gått vilse, satan. Vilket stort hus. Satan. Öppna. Genväg utåt. Hihi. Kaninen. Kaninen. Men jag saknar kaninen. Vad har den sprungit vilse igen? Alltså, lokalsinnet på den där kaninkatten, den är ju verkligen...
Ding dong, ding dong. Pizza leverans till en karin. Hej, hej. Pizza rakt i facet, pang. Men det där gick inte bra. Satan, satan. Hörru kaninen, vet du, jag har snott nyckeln ner till källaren. Och så är kofoten som jag ska banka din rumpa med. Åh oh, nej, jag fick banka någonting annat. Nu är det slut på bankandet. Nu sticker jag ifrån. Stick, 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 stick. Stick ifrån kaninen, nu kommer det runt dig. Den gillar sallad, men jag är ballad. Den gillar sallad, men jag är ballad. Yes, ballad. Uh-oh, vi skulle andra hållet. Det här var icke bra. Icke bra. Singelinge. Oh, nej, nu är det kört. Nu är det kört. Nu är det kört. Men släpp mig då när jag säger att det är kört. Alltså varför får jag inte vara för mig själv? Nej, nu du kaninen. Nu ska jag sjunga en sång. Det går ju lite så här. Någonting som handlar om att man är kär i en liten kanin. Den är alltid inför mig, men den här stolen suger för den kickar mig. Jag kickar den tillbaka. Woo! Nu kan vi sticka ifrån äntligen! Äntligen får sticka från kaninens miserabla liv. Jäklar. Försöker dra ner mig i koskiten. Men sådär ja! All right! Vi klarade banan. Grymt! Woo!